Hej, mitt namn är Fadime och jag är 25 år gammal. Jag har blivit inbjuden hit idag för att berätta om mina erfarenheter av hur det kan vara att leva som utländsk tjej i Sverige. Med dess lagar, seder och kultur. Hur svårt det är att balansera mellan familjens krav och förväntningar gentemot det svenska samhället. Som står för helt andra värden och synsätt. Mina föräldrars syn på skolan var att det var bra om jag kunde lära mig läsa och skriva för att bli deras länk ut till det svenska samhället. Detta är som de själva var analfabeter. Men några högre studier än så ansåg de inte att det behövdes. Man behöver ingen utbildning för att ta hand om man och barn. När jag kom upp i tonåren ville mina föräldrar att jag skulle åka ner till Turkiet och gifta mig med någon av mina kusiner. Men så ändå hände det som inte fick hända. Jag träffade en svensk man. Och han hette Patrik. Och Patrik och jag förälskade oss i varandra. En dag ledde vår oförsiktighet till att vi upptäcktes av min far. Som självklart exploderade av ilska och började slå på mig och Patrik. Hans reaktion var för mig fullt förståelig. Som far och familjeövrigt är det hans uppgift att vaka över familjens heder. Han ska värna och skydda de kvinnliga släktingars sexuella uppförande. Och se till att döttrarnas oskuld är bevarad fram till giftermålet. Ensam och övergivna av familjen blev jag tvungen att snabbt lämna Uppsala. För att jag visste att om de fick tag på mig skulle de ta livet av mig. Mina föräldrar spårade upp mig ganska snabbt och fick reda på var jag befann mig. Min lillebror fick till uppgift att ta livet av mig. Och jag har valt att berätta min historia här för er idag i förhoppning om att det kan hjälpa andra invandrartjejer. Så att inte fler behöver gå igenom det jag har fått göra. Oavsett vilken kulturell bakgrund man har bör det vara en självklarhet för varje ung kvinna att både få sin familj och det liv hon önskar sig. Men tyvärr är det ingen självklarhet för många tjejer. Och jag hoppas att ni inte vänder om ryggen. Och att ni inte blundar för dem.